Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antagligen har sett på titeln så är det alltså dags för AIK mot SM-guld. Och i dagens video är det alltså dags för Sundsvall på bortaplan. Och Sundsvall är ett lag som jag har märkt att AIK har väldigt svårt med, speciellt på bortaplan. Eftersom att förra säsongen så blev det 0-0 där efter en väldigt tråkig match. Jag tror att de hade de farligaste chanserna till och med, och vi spelar inte alls bra så här. Men vi har alltid haft svårt mot Sundsvall under de senaste åren i alla fall när de kom upp så här. Men jag tror att vi kommer lyckas vinna idag, men inte med så mycket. Men jag tror vi kommer vinna, men det kommer fortfarande bli en jävligt tuff match. Plus att Sundsvall har börjat väldigt bra. Jag tippar ju dem längst ner i tabellen den här säsongen, men de verkar inte komma där. De verkar spela riktigt bra så här. Så jag tror att de kommer vara bra. De har en otroligt bra spelare som är Romain Gall, tror jag han heter. Och han är jävligt bra. Har varit AIK, varit intresserade, Bayern, Djurgården och något MLS-lag. Så han är en väldigt bra spelare, har tagit mycket poäng, 11 poäng tror jag på de här matcherna som har varit, och har varit jävligt bra för Sundsvall. Så jag tror han kommer vara en stor motståndare inför den här matchen. Och jag kommer se den här matchen hemma i mitt rum på min telefon, och jag kommer spela samtidigt. Jag har typ ingenting att göra nu för tiden, så jag kommer vara hemma. Pappa ska till en kompis och kolla matchen, och jag pallar inte gå dit ännu en gång. Men i alla fall, jag kommer se den själv och göra lite som jag gjorde förra gången. Men ja, vi är ju serieledare nu med en match mer spelad än Bayern, som förlorade senaste matchen mot Östersund med 1-2 efter en vändning från Östersund. Och Östersund körde också igår, och då lyckades de få med kryss när de typ skulle förlora med så här 4-0 eller något. Men det var jävligt bra resultat för Malmö, tror jag kommer komma igång nu och få in fina spelare. Så det är viktigt att de tappar poäng och så här mot sådana där lag som Sundsvall, som Östersund, som har, jag vet inte, de verkar jättebra nu, har ny tränare, nya ambitioner eller vad man ska säga. Så de känns som ett lag man borde se upp för nu. De ligger till och med före Malmö i tabellen med en match mindre spelad, tror jag. Och ja, det är såklart ett lag man ska se upp med, men jag tror Malmö är ett större hot den här säsongen, så därför så var det bra att de tappade poängen igår helt enkelt. Men det jag ville säga med allt det där var att Östersund vann alltså på bortaplan mot Hammarby, som alltså inte vann och fick inte med sig något poäng där. Och det gör att vi har en match mer spelad och en poäng mer, och om vi vinner idag så har vi 4 poäng mer än dem och 2 matcher mer spelade. Men de kommer spela imorgon borta mot Elfsborg, som jag tror kommer bli en jävligt svår match. Elfsborg som inte har förlorat, eller typ har vunnit 4 raka tror jag, eller inte tappat poäng på 4 raka, något sånt där. Jag tror att Bayern kommer få svårt mot Elfsborg, så det kan vara, det är riktigt viktigt att vi vinner idag, så går vi ifrån ännu mer. Och skulle vara riktigt viktigt bara. Men jag tror fortfarande att det här är en svår match, och jag tror lika gärna det kan bli kryss. Jag tror inte vi förlorar, vi har inte förlorat på 26 allsvenska matcher. Och bara för att jag säger så kanske vi kommer förlora nu. Men jag tror inte vi kommer förlora borta mot Sundsvall. Det är klart det är bortaplan mot ett Sundsvall som har börjat starkt. Men fortfarande vi är AIK, och jag tror inte vi kommer lyckas förlora här på bortaplan. Och jag tror vi vinner, men inte med så mycket. Det kan också bli kryss som sämst, men jag tror vi kommer vinna. Och startelvan ser faktiskt riktigt intressant ut. Jag tror jag kommer ihåg den i huvudet, annars får jag skriva något om jag gör fel. Men i alla fall, i mål har vi Linnér, sen backarna är som vanligt Pertan, Milosevic, Jansson. Sen Lindqvist, jag vet inte riktigt vad, han är på bänken nu i alla fall, så det är nice. Men i alla fall, Hauksson tar hans position på vänstern, som han har gjort de senaste 2 matcherna. Sen kommer Rashid in i nyförvärvet på högen, och jag är sjukt taggad på att se han. Jag kör en karriär på FIFA nu, och han fanns inte på spelet, så därför var jag tvungen att göra typ en egen gubbe på han. Och då blev han lite bättre än han kanske är. Så jag gillar han jävligt starkt, bara på grund av det helt enkelt. Men jag tycker han verkar riktigt bra faktiskt. Såg lite på YouTube, en snabb ytter, sådana spelare jag gillar. Och han verkar kunna dribbla och sådana här grejer också. Så han verkar vara en riktigt fin spelare, och han kommer få spela från start på Sundgrens position ute på höger wingback. Och sen i mittfältet har vi ju Yassin, Kristoffer Olsson, Ado. Sen får faktiskt Stefan Silva chansen, och sen Henok Goitom på topp. Och Stefan Silva har ju spelat i Sundsvall för 3 eller 2 säsonger sedan, så han vet ju klubben och så här. Så jag tror han har snackat lite med Rickard och de här grabbarna, vad de har för plan och så här. Det kanske inte är så det går till, men jag antar att det är något sånt, eftersom han har spelat där, vet ganska mycket om Sundsvall och så här. Så det känns som att Stefan Silva kommer kunna göra en hel del mot Sundsvall här, och kanske få in en balja. Men ja, tror att det blir typ
alltså, eftersom det blev 0-0 förra så är jag ganska svag att se en stor vinst här. Alltså, jag tror inte det kommer bli det. Plus att vi inte har någon liksom Henok har vi har Stefan Silva och vi har bra spelare som kan göra mål. Men det känns fortfarande inte som vi har den här spetsen som vi har med Elinossi och sen Sundgren där. Rashidi kanske är inga, han är mer offensiv än defensiv, men jag vet inte riktigt hur det här kommer bli. Men det känns i alla fall som vi inte kommer få en stor vinst. Så jag kommer säga att det blir 1-0 den här matchen till AIK och att Rashidi gör mål, bara för att jag gillar han så jävla mycket just nu. Och Rashidi 1-0 till AIK. Så yes, matchen börjar om typ 20 minuter. Ska se den på min mobil, så därför kan jag inte filma mina reaktioner. Ska kanske kolla, fixa på datorn kommer jag på nu, och sen filma reaktion. Ni får se hur det blir. Det kommer bli bra i alla fall. Så yes, nu kör vi över Sundsvall och jag vet inte. Jag är lite nervös inför den här matchen, men där vinner vi. Kom igen, Nugget. En halvtimme har alltså gått från matchen och det ser inte ljust ut från AIKs sida. Ribbträff, Linnér har fått göra två riktigt bra räddningar och sen en nick från Hallenius. De har fyra riktigt bra chanser som nickarna kan bli mål. Och de spelar riktigt bra Sundsvall och vi har inte mycket att komma med än så länge. Men jag tror andra halvlek om en kvart, om vi lyckas hålla i till 0-0 en kvart eller kanske göra ett mål, så kommer vi nog lyckas vinna den här matchen. För det känns som vi kan slänga in Elinossi och de här grabbarna, så kan det bli mycket farligt. Och ja, det ser inte bra ut nu, men jag tror det kommer se bättre ut snart. Så vi ses i paus, eller om det blir något mål så kommer jag ignaget, skärpning för fan. Okej, nu är alltså första halvlek slut och det står 0-0 som ni har märkt. Men de har haft matchen helt klart, de spelar mycket bättre än oss och förtjänar i och för sig att leda om något lag ska leda. Men stolpen och Linnér har varit bra och det känns bra helt enkelt inför andra. Det känns att vi kommer göra något byte snabbt och jag spelar faktiskt karriärläge medan jag kör. Och då vann jag precis med 2-0 mot Sundsvall och hade jävligt mycket skott. De har haft 4 skott, så de ska ta några fler. Vi ska bomba in och sen var det Stefanelli som gjorde båda målen. Så med Stefanelli så kommer vi nog vinna den här matchen och ta 3 poäng, vilket skulle vara jävligt viktigt. Men de har varit mycket bättre som sagt, haft de farligare chanserna. Väldigt mycket farliga chanser. Vi har inte haft någonting. Och Hauksson tycker jag är, han ska inte vara där han spelar. Kanske Emil Lindqvist också skulle vara kul och se han. Jag tror han är på bänken om jag inte minns fel. Och sen Henok tycker jag också varit jävligt dålig. Han är bara bra när de här långbollarna kommer och kontrollerar bollen. Det är det han är bra på mest. Och det är typ det han har gjort. Så det är Henok och Hauksson jag tycker har varit riktigt dålig i den här matchen. Men sen tycker jag också att backarna måste skärpa sig, de släpper förbi dem mycket enkelt. Och i den här matchen jag spelar där kommer inte Sundsvall igenom någonting. Och så här som de har gjort nu i första. Men jag tycker i alla fall att vi måste skärpa oss i med typ 1-2 byten. Vi måste göra ett tidigt byte nu, annars kommer det inte funka. Jag vet att Norling är en jävligt bra manager när det gäller att snacka i paus helt enkelt. Jag såg en tabell att om vi skulle ta alla våra halvlekar så skulle vi ha typ 31 poäng och mycket mer poäng än vad vi har helt enkelt. Så ni fattar ju vad jag menar, att han är en bra tränare helt enkelt. Så när det gäller halvtid och så här, han kom ut som en annat lag och så här, som vi har sett mycket mot Örebro, Häcken och såna här matcher. Men den här matchen påminner mig också ganska mycket om den vi körde precis mot irländska laget. För att det, jag vet inte, vi släppte förbi dem alldeles för länge, 20 minuter. Sen efter 20 minuter här, det känns som vi kommer igång lite mer, men de har fortfarande chanser. Det är klart ett bättre lag vi möter nu, men fortfarande vi ska vinna det här. Jag vet inte vad jag ska säga, alltså. Det är dåligt alltså. Skärpning i andra, in med 1-2 byten direkt. 1 kanske, 2 är lite för mycket kanske. Men in med ett byte, ut med, vad ska vi säga, ut med, in med Stefanelli eller Elinossi på forward. Eller in med Lindqvist mot Hauksson, så blir det bra. Men kom igen Gnaget, nu vinner vi det här, kör vi. Ja! Ja! Rashidi! Yes! 30 sekunder kvar. Rashidi! 1-0 Rashidi. Vem sa det? Vem sa det? Rashidi! Yeah! Fy fan vad snyggt!
Fy fan vad fint. 94 också, sista fucking minuten. Och så kan han volta, vilken jävla legend! Går ut i mitten, över Peter Wilson. Yes! Avslutning. På den här matchen. Där debutanten Herad Rashidi kliver in och gör mål. Alltså det här. Rashidi, jävla legend du är alltså. Jävla legend. Men det ska inte Rashidi göra. Fy fan. Vi vinner den här matchen med 1-0. Rashidi målskytt, var exakt det jag sa. Jag tar full pott. 5 poäng. Åh oh, fy fan. Åh oh, herregud. Det är sådär vi gör. Ja. Fan vad glad jag är nu alltså. Jag måste se lite intervjuer nu. Vi ses alldeles strax. Men fan vad nice. Okej, nu är jag alltså tillbaks från glädjen. Och eller jag är fortfarande glad. Men ni fattar helt enkelt. Och intervjuerna. Jag fick tyvärr ingen. Jag fick inte se någon intervju med Norling. Men det kommer väl på Acoplay-kanalen. Och sen Rashidi, vad ska man säga om han, gör en fantastiskt fin match och ja, topp 3 favoritspelare just nu i AIK. Men ja, fan vad snyggt mål han gör och viktigt. Vi brukar inte få såna här sista minuten mål och 90e minuten mål och 80e minuten mål. Vi brukar aldrig få såna här sena mål och sena avgörande, vilket är jävligt skönt att vi får idag. Och jag såg nu på tabellen att det var jävligt viktigt att vi vann idag, för annars Norrköping skulle komma kapp i jävligt mycket. De kan fortfarande en match mindre spela, 3 poäng mer har vi som de vinner. Och så har de lika mycket poäng som oss liksom. Men det var jävligt viktigt att vi vann idag och speciellt viktigt att vi visar alltså att vi kan vinna matcher trots att vi inte spelar som vi ska helt enkelt. Vi är inte alls bra den här matchen. Första halvlek är jättedålig, sen början av första också, ja, sisådär, och sen får vi typ bara 3-2 chanser liksom som kan bli mål, men det är inga farliga chanser. Sen det farligaste läget är ju Rashidi på någon hörna liksom när han skjuter på målvakten. Och sen såklart målet som han gör. Men det här påminner mig också om förra säsongen när Malmö var som starkast. De vann i slutet av matcherna hela tiden. Och det här bevisar ju att de lagen som oftast vinner allsvenskan har den här turen och den här flyten liksom, eller turen, flyten, det är liksom, vi har ju individuella spelare som liksom gör de här målen, men fortfarande, det bevisar ju bara att vi har flytet och vi kan verkligen göra det. Och sen avgörande Malmö hade förra året, de vann, så det är bara det jag vill få fram i det. Men bra match från Rashidi. Resten tycker jag är ganska osynlig om man ska säga. Henok Goitom tycker jag, han är bra i luftrummet, men sen är det jobbigt där. Och Elinossi kommer in, jag sa att det skulle komma ett snabbt byte, det gjorde det, ja, 10 minuter in kanske Elinossi kom in eller något sånt. Så han kommer in och bidrar inte jättemycket, bidrar till lite press där i backlinjen, men annars gör han inte så jättemycket. Och ja. Och jag vill be om ursäkt för mitt segervrål om ni hade hörlurar eller något sånt. Men det är så jävla kul att bara få in ett sista minuten mål liksom. Det är 94, 4 minuter tillägg. Och det blir lite stressigt där i, det blir ju extra tillägg och då blir 95, då får en hörna och så här. Men fortfarande, vi vinner i alla fall matchen. Inte så väl förtjänt, men fotboll är så här orättvis. Och nästa gång kanske vi åker på det, men jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag är otroligt glad och stolt över den här vinsten. Och nu veta och Bayern torskar imorgon. Och ja, Bayern torskar imorgon och vinner nästa, så har vi lika många poäng och på lika många matcher. Så det skulle vara nice. Men i alla fall, jag tror att jag avslutar videon här. Jag vet inte vad jag ska säga mer än att jag satte också full pott. 0-1 sa jag. Och jag trodde väl mer på 0-0, men jag vill inte, jag vill ta till AIKs sida. Och sen tog jag Rashidi bara för att jag har spelat med han på FIFA nu. Han är jävligt skön. Och såna där grejer. Så därför så jag tog bara han för skojs skull. Och det visar sig vara rätt val. Och jag får 5 poäng och går upp i serieledning. Och det är jävligt nice bara. Fan vad nice. Men annars vill jag tacka för att ni kollar på den här videon. Ni får gärna prenumerera på kanalen om ni ser mer av mig. Gilla videon om ni gillar den. Och sen ska jag till västkusten imorgon. Till ens kompis landställe. Så jag kommer kanske inte gärna hem till BP-matchen, vilket är otroligt synd faktiskt, för att jag vill gärna se den. Och det var länge sedan jag var på en match och visa er och så här. Men jag vet inte riktigt när den är, jag ska kolla det lite extra. Så får jag se det helt enkelt. Men jag tror den är 23 eller 22. Men jag vet inte riktigt när jag kommer hem. Vi åker imorgon den 16 klockan 8.
8, sen ska jag vara där typ en vecka. Så vi får se, jag kommer missa Shamrock Rovers som spelas då. Men jag tror vi kommer vinna den matchen. Och det kommer därför ingen video på just den matchen, tyvärr. Så, eller vi kanske fixar den, men jag har liksom inte möjlighet att kolla på matchen. Då kan inte jag snacka så jättemycket om matchen och så här. Så, jag vet inte vad jag säger nu, jag pratar bara för mig själv. Och ja, men hinner kanske hem till BP-matchen. Förmodligen inte, men jag får se hur det blir med den helt enkelt. Men gillar videon och gillar den, prenumerera på mig, så är det mig så för oss bra. Så här ses vi nästa video, ha det bra allesammans, hej då.